Hejsan. Jag är inte van vid att göra videon. Så men jag tänkte liksom visa lite hur jag ska göra med mina papas, mina frön. Jag har ett gäng här. Och så brukar jag, som jag har i kylskåpet. Och sen som jag brukar ibland titta till så att de inte möglar eller någonting annat roligt händer. Så var det en som jag hittade den. Som jag började se att då börjar den visa tecken på att den inte vill vara i påsen, i kylskåpet mer. Och att så pappa kan man göra på lite olika sätt. Ett sätt är liksom att inte stratifiera dem i kylskåpet och bara plantera dem i jorden och vänta tills det blir vår och varmt och så här. Det andra sättet är att stratifiera dem i kylskåpet. Och sen därefter kan man ju så dem direkt i en kruka. Och vänta på att de ska komma upp. Och det tredje sättet som jag ska visa er. Som jag känner är bäst. För min egen del. Är att använda en liten bunke så här. Det kan vara en större bunke också. Kokosfiber. Jag tror man kan använda vanlig jord. Eller sand. Och sen så lägger man fröna i. Med lock som är liksom inte helt stängt. Och så lägger man det på en varmt ställe. Och sen tittar man till det lite till och från. Och så fort man ser att det kommer en rot så tar man fram den och sätter ner den i dess kruka. Och det tänker jag, jag gjorde så förra året och jag gör det igen detta året. Och det är mest för att då vet jag att fröna har grott, de lever, de har grott och kommer det inte upp någonting x antal veckor eller någon månad eller två så vet jag att ja, någonting har hänt med fröet på vägen och det är inte det att den har inte har grott utan det ja så jag tänkte som sagt det funkar förra året jättebra och därför gör jag så detta året igen. Så det första jag gör, jag använder kokosfiber som jag har haft över sedan tidigare. Den här kokosfibern köper jag på Clas Ohlson. Kommer jättebra pris tycker jag. Då kommer de i ett stort block. Så man häller upp vatten. Och sen... så detta här är kokosfiber som jag haft över sedan tidigare. Och sen vad jag gör här. Alltid med jord och kokosfiber och så vidare. Använder jag vatten som jag har kokat upp. Och det är för att minska risken på att några flygägg eller något annat andra insektsägg inte ska vara här i. Och
Jeg vil ikke ha masse egg og sånt som kleks. Jeg legger dette her så her. Så får dette her svalna. När det har svalnat och blivit kallt, då lägger jag i fröna. Okej, lite ADHD över det hela. Jag insåg att jag har två bunkar kommer inte räcka till alla de fröna. Plus dessa frön, fem frön som jag fick från trädgårdsdags. Så jag kommer behöva fem stycken bunkar. Och som sagt, det är återigen de ska svalna. Så istället för att klydda med det, så de två som jag la precis där, häller jag i där. Men det är återigen, när jag lagt det i det så lägger jag det så att det ska svalna. Jag häller i lite mer vatten också. Hej, då är vi tillbaka. En liten stund har gått. Och det har någorlunda svalnat, kokosfibern. Och så som konsistensen av kokosfibern ska vara ungefär att liksom du känner att det är fuktigt. Men när du klämmer i det så ska det inte droppa ut vatten. Och då vet du att det är tillräckligt fuktigt. Och inte för blött eller så här. Nu lägger jag tillbaka lite så här fiber. Nu lägger vi lite fiber här i dessa här bunkarna. Liksom fibrerna eller jorden eller kokosfibren, det ska liksom, det behöver inte vara iskallt, men det ska inte vara så varmt så det inte kan röra sig, liksom lite gymmet, liksom rumstemperatur. Och då tänker jag att jag ska ha lite öga på dessa här fröna nu. För jag vet att det var åtminstone en som höll på att gro. Men jag ska kolla lite så att det inte är fler som håller på att gro. Så om det är fler, till exempel, jag vet inte om ni kan se, men där ser jag att liksom, ja, det är någonting som håller på att hända där. Så då vet jag, ska jag försöka i alla fall sätta dem som håller på att gro lite granna. Sätter jag i en, och då vet jag att liksom, ja, men då kommer de komma igång först. De som inte gör det sätter jag i de andra bunkarna. Jag tänker mig 12 stycken ungefär borde nog räcka. Det jag gör är att det börjar komma ner till botten. Jag har fyllt två stycken bunkar och jag börjar komma ner till botten med kokosfibern. Och det är mer blöta längre ner. Så det jag gör är att jag kramar ut allt jag kan från fibern så att det liksom rinner ut ordentligt. Sen lägger jag ner här. Jag fyllde inte dem helt, i och med att när jag lagt ner de här fröna i ordning så som jag vill ha det. Sen toppar jag dem med lite jord på toppen. Så de inte blir uttorkade
alls. Papafrön, de är väldigt så här känsliga för att bli uttorkade. Man kan ju liksom, håller jag på och liksom ska plantera dem, så kan de ju stå här. Så här. Det skadar ju inte dem på det viset. Utan det är mer om de sår. De kan inte stå här så här hur länge som helst i flera timmar och speciellt inte flera dagar. För då är liksom risken att de, ja, ju längre de är, ligger och är torra, ju lägre grobarhet har de. Och till slut dör de helt enkelt. Så det är någonting viktigt att tänka på. Så. Så har jag tre stycken kvar härifrån. Så dessa fröna är köpta från Florian i från Tyskland. Jag tänker jag lägger någon länk nedanför. Om ni också vill köpa. Man kan dock inte sälja hur många frön som helst till Sverige, utan han har någon någon gräns på hur mycket han kan sälja till olika länder, så får man ju passa på tills hans kvot är uppnådd. Så i alla fall, så jag hade x antal frön från honom, och sen så hade jag ju 5 frön från trädgårdsdags. Som jag också då tänker jag, när jag ändå sår de andra, så tänker jag, men då sår jag allt. Sen är du ju färdig med din lilla ask. Så det du ska göra är att du sätter dem typ ovanför kylskåpet eller frysen. Eller någon annanstans där det är varmt. Ja. Så gror det lite bättre helt enkelt och snabbare. För nu i det här stadiet så behöver de lite värme för att liksom komma igång helt enkelt. Så yes.